Idag ska vi prata om någonting så spännande som rutiner och hur svårt det är att bryta rutiner. Jag vet själv, och du vet säkert också, vilken vanmänniska man är. Man gör alltid samma sak på samma ställe och hur lätt det är att laga samma mat, man har samma recept. Men hur gör man för att gå utanför det här och våga bryta sina rutiner för att kanske uppnå en bättre hälsa och orka mer i vardagen? Hej och välkommen till Upgrade Talks, hälsokanalen som ska inspirera dig att nå nya mål och hitta nya rutiner. Som vanligt har vi en som kan mycket om detta, Petra. Jag skulle vilja säga att det här med rutiner, det är på gott och ont. För det är väldigt bra att vi har vissa fasta rutiner. Till exempel med när vi ska följa en cirkadiansk rytm. Mm. Att vi ska gå och lägga oss ungefär på samma tid. Vi ska äta ungefär. Det var kroppen bra av. Men det finns ju saker och ting som inte vi mår bra av. Och det är till exempel den här rutinen att du går och sätter dig i tv-soffan. Direkt kommer den här, så här känslan av att nu ska jag äta någonting. Mm. Känner du igen dig? Kanske. Kanske, lite grann. Det är ganska vanligt. Det har hänt. Ja. Men för att bryta såna här rutiner så behöver man ändra förutsättningarna. Och man behöver se till att man bestämmer sig för det första. Och du affirmerar det för dig själv. Mm. Så att ett tips är just för ditt problem är kanske att möblera om. Mm. Flytta på soffan så att du får en helt ny setting för ditt problem. Du byter ut soffan, byter ut om det som finns runt omkring om du har möjlighet. Men också här att du tar faktiskt steget och du ser att det här är ett problem. Du affirmerar det för dig själv, det vill säga du talar om för dig själv att nu ska jag gå och sätta mig i soffan. Och jag ska bara njuta av att titta på tv. Inte äta. Men du ska inte säga de här inte. Right. Utan du ska bara ge dig själv det här. Att jag är bra på det här, jag klarar det där. Och sen så kommer någon och sätter så här, ska vi ha lite snacks? Nej, jag ska inte ha snacks idag. För jag har bestämt mig för att det inte är bra för mig. Då har du redan talat om det för personen som sitter där. Så då kan inte du gå till köket sen och hämta lite snacks. Bra, och vi har varit inne tidigare på vårt favoritämne, kosthållningar. Hur man kan våga prova ändra rutiner, våga prova en annan kosthållning. Samma sak här då, om jag vill prova att ta bort kolhydraterna under en viss period. Mm. Ska jag lägga upp samma strategi här? Absolut. Och här handlar det mycket om att vara inte hungrig. Mm. För att då blir det bara svårare att ändra någonting. Utan ät istället sånt som är okej. Och ät tills du blir mätt. Ja. För det handlar mycket om att du vill inte ha den här att du går och blir sugen på någonting. Och det är ju lätt då att ta fel saker. Om det är så att du har hungerkänslor. Men ser du till att du är mätt, då är det lättare att avstå från det som kanske inte du ska äta. Ja, men det är jättespännande detta, Petra, och som vi varit inne på tidigare, vi vill ju att ni ska bli friskare, piggare, starkare. Så våga prova byta rutiner. Små saker i vardagen, det behöver inte vara mycket, men prova att ändra någonting. Då borde jag och Petra vara ganska säkra på att du kommer uppleva skillnad. Och om du upplever skillnad så är jag säker på att du kommer vilja ta nästa steg i din hälsoresa. Så prova det under sommarsemestern. Våga bryta rutiner. Ja, Petra. Tyckte du att det här avsnittet var intressant och gav dig någonting, så dela gärna med vänner och bekanta. Och har du frågor, funderingar på detta avsnitt eller någonting vi ska ta upp i kommande avsnitt av Upgrade Talks, skriv det gärna nedan. Tack så mycket. Vi ses snart igen och ha en bra dag.